Från äh, rättsstationen i Solna. Alltså, Leif, det här framstår ju kanske som obehagligt för en del men man slås ju av hur vardagligt det är för de som arbetar med no, det här. Jo, annars fick de ju byta jobb. Ja. Men det är mycket påtagligt och det är en ovanlig syssla. Det är mindre än en promille av landets medborgare som håller på med sånt här. Och De är då inte läkare, utan de är då vaktmästare. Eller? sysslar med begravningsservice, att de jobbar på begravningsbyråer. Men, men det är klart att det är ovanligt och, och det är påtagligt och det kräver naturligtvis en, en speciell, inte bara speciella kunskaper, utan även... Mm. Ja. Men Britta och hennes gäng är ju läkare, men du har också praktiserat. på Ja, en, men så, det var ju då i rollen sa. som medhjälpare till en, en, en god vän som var, han var patolog och eh, han extra knäckte på en obduktionsavdelning. Och, och jag frågade då om jag kunde följa med honom, dels för att se hur själva obduktionsprocessen eh, gick till i detalj i och sedan för att se om jag klarade av det. Va. Men jag blev ju ganska snabbt involverad i det praktiska. Och, och det praktiska består ju ofta i att man ska ta en förskräcklig massa prover som ska stoppas i särskilda och sådär. Och så det höll jag på med en vecka och ute stjäl solen och sådär och det var ju ganska udda va? Ja du hade aldrig några problem med Nej, att, aldrig, att möta faktiskt. de här döda djuren. Nej faktiskt och kroppen. det har jag naturligtvis funderat på. Om, om, om jag så att har varit avtröbbad tidigare. för jag var ju bara drygt tjugen när det här ägde rum. Men jag tror att en bidragande orsak till det har, har varit att jag har mycket tidigare erfarenheter av jakt. Och hantering av döda djur va? Så jag hade en beredskap och det är inte så stor skillnad faktiskt. Mm. Ska vi påpeka vikten av att vi har rättsläkare kanske också? Ja det är väldigt viktigt för att det är ju så med, när man gör en rättsmedicinsk obduktion då, då besparas man det verbala budskap som en väsentlig del av det här fallet kan ge en. Va? Man säger att döda människor ljuger inte va? Det gör de inte för de har så upphört att prata. Och Då får man gå på det man hittar i samband med obduktionen. För, för de, det är ju då också budskap som, som en eventuell gärningsperson har lämnat efter sig. Mm. Och, och där finns det olika förhållningssätt. till detta. Man kan säga att Det finns två skolor. Dels finns det sådana obducenter som absolut inte vill höra vad polisen tror. om det här. Va? För de vill utifrån skadebilden enbart bilda sin uppfattning om vad som har hänt och såna som vill veta så mycket som möjligt va? och gärna prata med poliser. Och, och poliser är ofta närvarande vid obduktioner. man har anledning att misstänka brott. Vad ger bäst slutresultat? Ja, det, jag, det är vad som ger, jag är lite sådär traditionalist. Jag tycker Det där första är ganska tilltalande, va? att du vill bilda en egen uppfattning. Och sen kan du eventuellt börja utbyta åsikter med, med poliser och såna. Men, men, eh, det, det, den är nog faktiskt i minoritet, i klar minoritet. Mm. Vi har fått in några tittarfrågor. På temat. Ja, är ja. rättsläkare experter bara på döda nej, personer nej. eller kan de undersöka levande personer också? Ja, det är klart. Mm. Väldigt Många undersökningar inom rättsmedicinen avser levande personer. Och det kan vara både offer och för gärningsmän. Mm. Veronica har skickat en ytterligare fråga här. Hej Leif, kan man välja att inte bli obducerad. Ja, man kan uttrycka önskemål. Men, men den som ytterst fattar avgörandet är inte en själv eller en anhörig så att säga, närstående utan det, det är myndigheterna som tar det beslutet. Då Finns det anledning att, att misstänka brott då, då, oavsett att, att, de, att anhöriga bestämt motsätter sig en obduktion så kommer man inte att fästa något avseende vid det. det. Men, men svaret på frågan är nej. Mm. För de som tyckte det här var obehagligt ämne, alltså, hur ska man förhålla sig till det? Här, du? Jo, men jag tycker det är en viktig kunskapskälla. Och när jag går igenom förundersökningar, och de kan ju vara gigantiska ibland. Va. Då är det några saker som är våldsamt intressanta. Och det är själva brottsplatsundersökningen. Där de vittnen som fanns där det var de första vittnesförhören. Med dem, och, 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 och Nummer tre på den listan är just den rättsmedicinska obduktionen. Mm.